Det är namn hos Jonathan och hoppas ni gillar lite intro som ni såg alldeles nyss. Lite nya tänket, jag orkar inte göra något konstigt. Så jag vill tänka efter en text i mig där du röstar någon bakgrund och sådär. Hoppas att ljuset blir bra. Har inga pekar som ni. Hoppas det gick bra sist i alla fall. Hoppas ni gillar min konstiga kor. Det var en bloggkast, det var en blogg. Jag visar i alla fall med Stefan Sattlam. Fixar lampan och sådär. Vi ska fixa paraplyer med. Undrar varför ska vi ha paraplyer? Jo, vi ska göra så att det blir någon slags mykare ljus över hela. Ja, fast att det går att... Liksom, jag vet inte hur det blir projektet. I alla fall, vad har hänt i veckan? Jag har haft semester. Min semester är slut. Fast jag inte är sett. Så vidare för att jag har haft klipp på gång. Två klipp om dagen har det ju blivit. Nej, men jag har varit glad förutom. Jag har spelat in Minecraft. Det har kommit upp Minecraft och lågt också. Så jag spelade in lite då också. Jag gillar inte hans stora. Den här stora, den här är helt trasig. Den är helt, ja. Eller inte helt trasig, men den här. På den här sidan. Ja. Det känns väldigt CP-plagt. Det har kommit så mycket vart, men jag har spelat in så mycket för att när det för att det är lite snabbt väg. Det var alltså den där. Se länge jag kommer ihåg på den båten. Det är inte jag. Så sagt, jag har klippt mig som nog jag har sett igår. Jag är glad för att ni har sett det. Att det så att jag klippte mig. Jag klippte mig på just då. För typ 100 spänn. Tror jag kostar. Eller 120 typ. Någonstans där. Det är just att göra filmer i vinter. Sen när det blir vår så kommer jag göra filmerna mer ute och så här. Så jag kommer. Nej, inte nu. Som sagt, vad har mitt, eller erat, ni har inte... Så, nu har jag fått det där. Det var veckans favoritklipp. Så när har någon favoritklipp som ni tycker det här var extra kul att se, länkar den till... måste jag tänka. Och det var några som undrade... om jag spelar PC. Nej, jag spelar inte PC på ett konsol, men... jag har en dataskärm som jag har kopplat med min konsol. Det visar jag redan nu också då. Visar. Kopplat den där dataskärmen. Har kopplat den här konsolen. Det här är det bästa som finns här förutom min kamera. Och som sagt, det är typ det här bästa som finns inom mitt rum. Konsolen där. Det var där en dag igår eller någonting så vad jag gör det att över till Mos by Jonathan i bolagen. Ja.
det var inget mer. Jag tar till att prenumerera så ses vi imorgon. Nu ska jag gå och gå ut i stilla rymden. Nu ska jag gå ut i rymden. Jo. Rymden.